En sak som nästan inga kristna lyder i Bibeln är vad som står i andra Korinthierbrevet 6:14. Det står: gå inte som omaka par i ok med dem som inte tror. Vad har väl rättfärdighet med orättfärdighet att göra? Eller vad har ljus gemensamt med mörker? Så att det är så att det betyder att som kristen när man vandrar med Jesus så ska man inte umgås med folk som inte vandrar med Jesus. Men Bibeln är Guds ord, men Gud kan även prata och ge befallningar. Och det var så jag fick lära mig att Guds röst väger tyngre än Bibeln. För att det är nämligen så här att det är 3-4 personer som inte är troende som Gud vill att jag ska försöka umgås med om de vill. Så jag ska ge dig en chans, för att Gud har en plan med dessa personer att de ska se ljuset i mig så de själva blir troende. Det betyder inte att jag ska ta del av någon orättfärdighet eller någonting givetvis, utan bara prata och så och finnas där för dem. Så att Gud har en plan att de ska bli troende genom mig. Och då ska man lyssna, och då undrade jag i början det, men Gud, det står ju i Bibeln så här att gå inte som omaka par i ok med dem som inte tror. Varför ska jag som ett ljus i denna värld vara med folk som inte tror? Och då fick jag höra följande i en dröm: Guds röst väger tyngre än Bibeln. Så att så ligger det till, mina kära vänner. Så att hör du från Gud så ska du givetvis lyda det och försöka umgås med vem det nu är du Gud vill att du ska umgås med. Men hör du inte från Gud så ska du, är min rekommendation, du hamnar inte i helvetet bara för du umgås med någon som inte tror. Det är ingen frälsningsfråga. Men du bör inte göra det om inte Gud säger annat. För att vad är det man egentligen ska göra med dem som inte tror? Man går inte till kyrkan ihop, man predikar inte ihop. Utan det är egentligen bara prata man kan göra. Så tänk på det, att hör du inte från Gud, umgås inte med dem som inte tror. Du som är troende. Hej!